Hej, det här är nyheter från VK. I och med att Balticgruppen går vidare med byggplanerna för kvarteret Laxen vid Konstnärligt Campus i Umeå så kommer stora delar av parkeringsplatsen där att förvandlas till en byggarbetsplats. Något som kan slå hårt mot verksamheterna i området. Balticgruppen bekräftar att antalet parkeringsplatser kommer att minska men hur många som blir kvar är oklart. På lördag kväll är det dags för MMA-galan Battle of Botnia i Umeå med sju tuffa matcher. Men redan under fredagen drog amatör-SM igång samtidigt som det var invägning för de som kommer att gå matcher under galan. Båda hemmahoppen Fernando Flores och Viktor Gustafsson fick under invägningen höra hårda ord från sina motståndare, men de låter sig inte knäckas så lätt. Ja, jag tror han inte tycker om att jag brottas mycket. Men varför ska man inte göra det om man är bra på det? Det är Vad som helst kan hända, men jag kan ta mycket stryk. Jag kan dela ut också och jag kan röra mycket och är väldigt konditionsstark. Så jag tror om han, om inte han orkar så blir tredje ronden kommer jag ta det. 10-åriga Felix Schudin bygger tillsammans med sin pappa Peter Schudin en dragbike i garaget. Felix ställde upp i Umeå Open med en crossmotorcykel redan i somras. Men med den nya hojen hoppas han på att kunna putsa sitt rekord under nästa säsong. Björklöven tar ikväll emot Västerås. Ladda inför matchen med nedsläpp där det bland annat snackas om läget i laget och vad det innebär att Björklövens backar är målfarligast i serien. Missa inte det. Mer om det jag tagit upp i VK100 och längre inslag hittar du som vanligt på vk.se. Ha en riktigt trevlig helg. Vi ses!